The same procedure as last year, Miss Sophie. Same procedure as every year, James. Klassens stjärnor för dig som väljer ettan i Sveriges Television. Minns med Jerry Dorsey som blev Engelbert Humperdinck. En jazzlegend med odödlig musik, Tony Bennett. In San Francisco. Musik och minnen för dig som väljer ettan.